Hej och välkomna till denna film som ska handla om karboxylsyror som organisk förening. En karboxylsyra är en svag syra med den funktionella gruppen COOH. Den här funktionella gruppen struktur ser ut enligt följande. Och när vi tittar på karboxylsyra så är det alltså den här delen vi är intresserade av. Alla organiska föreningar som har den här typen av förening på sig kallas för en karboxylsyra. Den här R-et jag visar här, det är en sidokedja. Och vad vi har i sidokedjan här bestämmer vilken karboxylsyra det blir. Jag tänkte skulle rita upp lite olika typer av karboxylsyra för er och så ni får se hur de ser ut. Jag tänkte jag skulle börja med metansyra. Och det ni ser här, jag har skrivit namnen för de fyra enklaste karboxylsyrorna. Metansyra, etansyra, propansyra och butansyra. Det ni kan se är att de alltid börjar med de här enklaste alkanernas namn. Metan, etan, propan och butan. Vilket faktiskt kan skvallra om hur många kol den här består av. Syra som är ändelsen som är gemensam för dem alla. Berätta att vi har en karboxylsyra. Så alltså en karboxylsyra har ändelsen syra i namnet. Vi börjar med metansyra. Metan har ju ett kol. Så den ska vi rita upp. Och sen har vi så här. Och det här är den enklaste. Så att den ser faktiskt bara ut så här. Ett kol och vi har det här COOH. Och sen har vi ett väte här på sidan. Det är en metansyra. Etansyra består av två kol således. 1, 2. På med vår syragrupp. Och sen fyller på med väten på nästa kol här. Propansyra som vi har här nere kommer från propan som består av 3 stycken kol. 1, 2, 3. Har vi syragruppen propoklad. Så här. Och så fyller på med väten. Propan från 3. Propan i arkanerna. 3 kol. 1, 2, 3. Syra för vår karboxylsyragrupp som ni ser här. Butansyra då? Jo, den har ju 4 stycken kolbutan. Så det ritar vi upp. 1, 2, 3, 4. Syragruppen berättar att vi ska ha den här ändelsen. COOH. Och så fyller vi på med väte sen. Sådär, då har jag ritat upp de 4 enklaste karboxylsyrorna. Vi har metansyra, kommer från metan, ett kol, syragruppen COOH. Vi har etansyra, 2 stycken kol, COOH. Vi har propansyra, 3 stycken kol, COOH. Och vi har butansyra, 4 stycken kol, COOH på det här sättet. En vardagstillämpning man kan se karboxylsyra är faktiskt om man ställer fram en flaska vin. Ställer man fram den tillräckligt länge så kommer till slut att vinet luktar surt. Och det gör den eftersom att alkoholen som finns i vinet kommer att reagera med luftens syre och då kommer det bildas en karboxylsyra. För det som är gemensamt för karboxylsyran är att de faktiskt luktar väldigt illa. Det är en svag syra men den har en väldigt starkt illaluktande. Det luktar fruktansvärt illa. Så jag tänkte skulle visa också vad som händer när ett vin syrar. Det alkoholen som finns i det vi andar i vin och så vidare är etanol. Och den har en molekylform med C2H5OH. Och ska vi rita strukturen för den så ser den ut så här. 1, 2. Och sen har vi alkoholgruppen. Och så fyller vi på med väte. Och det är alltså etanol vi har här. Det som händer här är att det kommer ske, det som händer är ju att den utsätts för luftens syre och reaktionen som man kallar den här för är oxidation.
Och det som kommer hända då är att det kommer bilda etansyra istället. Och den ser ju ut så här. I dagligt tal använder inte vi namnet etansyra, utan etansyras vardagsnamn är ättiksyra. Så den här starkt illaluktande lukten man kan känna av surnat vin är alltså ättiksyran som har bildats genom att etanolen, alkoholen, har oxiderat och bildat den här ättiksyran helt enkelt. Det här var lite kort om karboxylsyra. Tack för att ni tittade.